Interjektioner. Interjektioner är en av de enklare ordklasserna i svenska, tycker jag i alla fall. Det finns inte jättemycket att säga om dem, men de är lite roliga att känna till. Så vi ska ta en snabb genomgång av dem här. Vad är interjektioner? Ja, interjektioner hör till den här gruppen av små oböjliga ord. Alltså ord som inte har olika former. Till skillnad från substantiven och verben som man böjer på olika sätt, så ser interjektionerna alltid likadana ut. Här påminner de ju då om till exempel prepositionerna. Interjektioner använder man bland annat för att uttrycka känslor, men också för att härma ljud. Vi ska ta några exempel här. Här har vi typiska interjektioner. Aj, usch, å, fan, bom. Hur kan man känna igen interjektioner? Ja, jag kan säga så här att interjektioner är egentligen typiskt talspråksord. Det här betyder att när man skriver så kommer interjektionerna oftast när man då skriver dialoger. Och när man skriver interjektioner så slutar man ofta med utropstecken på det här sättet. Aj, utropstecken. Skriver man en mening som innehåller interjektioner så brukar det dock bli kommatecken istället för utropstecken. Lite beroende på var saker och ting hamnar. Men så här till exempel. Aj, det där gjorde ont. Här följer en mening direkt på det där ajet. Och då sätter man ett kommatecken vid aj istället och utropstecknet flyttas till slutet av meningen. Vad finns det för olika sorters interjektioner? Ja, man kan sortera interjektioner i olika grupper. Det här är ett försök från mitt håll då att göra interjektionsgrupper. Och då har vi, dels kan vi prata om utrop. Usch, aj, fan, mums, fy, Det är sådana här känsloutrop. Här kan man lägga in alla svordomar. Man kan också lägga in, ja, överhuvudtaget, vi kan ju faktiskt använda delord och göra dem till svordomar. Kom precis att tänka på till exempel ordet skit, som då egentligen, om man tar den bokstavliga meningen skit, så är det ett substantiv, va? Men använder vi det som ett liksom kraftuttryck, som en svordom, då blir det en interjektion. En annan grupp är samtalsorden, de här som vi använder typiskt i, ja, när vi pratar med varandra. De som ja, jo, nej, hej, hej då, jaså. De räknas som interjektioner. Vi har ljudhärmande ord och läten. Pang, krasch, boom, suck, stön, sh, vov. Och sen skulle man kunna göra en egen grupp för sina uppmaningar som heter djur. Plats, apport, tro. Vad är interjektioner bra för? Interjektioner är väldigt bra när vi pratar. För att uttrycka känslor, som sagt. Svordomar kan vara väldigt användbart för att uttrycka vad man faktiskt känner. Och också de här olika samtalsorden då. Hej och ja och nej. De är ju väldigt användbara förstås. När vi skriver så blir då interjektionerna väldigt bra för att just återge talspråk. Skulle man skriva dialoger där det är människor som pratar med varandra i en bok eller i en teaterpjäs och det inte finns med några interjektioner, då blir det nog ganska onaturligt språk. Det kommer kännas mer som ett skriftspråk. Då kan man istället slänga in interjektioner där det är lämpligt för att skapa ett mer äkta talspråk. Och det här kan man ju använda när man själv skriver berättelser och så också. För med interjektioner så kan man beskriva personer genom att visa hur de talar. Bildexemplet här är från den klassiska serien Tintin. Där vi har då figuren till vänster, Kapten Haddock, som just är känd för att han har väldigt uppfinningsrika svordomar.
När han blir arg, då häver han ur sig massa saker här som, ja, det han säger här då. Vid alla focksegel, anfäkt och anamma, amöba, apspektakel, landkrabbor, kretiner, jubellymlar, rotborstar, bladlöss, luspudlar, kloakdjur, kackelackor, kretiner, 11 000 demoner och 7 000 trollpackor, vedervärdiga tryffelsvin, erbarmliga plattfötter, otacksamma sillgrisslor, nu blommar asfalten. Ja, man får ju en viss känsla av vad det här är för en person just genom vad han säger, genom att han använder svordomar på det här sättet. Och det här är någonting som du också kan göra när du skriver, att du kan ge en litterär figur, en karaktär genom interjektionerna. Så, för att sammanfatta interjektionerna, vad är det för något? Ja, utropsord, ord som uttrycker känsla, ord som härmar ljud. Hur känner vi igen dem? Ja, framförallt att de ofta används i talspråk, är typiskt kopplade till det. När vi skriver så får de ofta utropstecken. Man kan tala om olika typer av interjektioner. Vi har utropen, den här som aj, usch. Vi har samtalsorden, hej, hej då. Vi har ljud och läten, pang, bom. Och så har vi de här uppmaningarna till djuren, plats. Vad är de bra för? Ja, framförallt då just att man kan göra språket levande och målande. Det är det de är till för. Interjektioner hör inte riktigt ihop med någon annan ordklass. De är för sig. Så där kommer ingenting till. Så, det var interjektionerna.